Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet. Kvick från början, nummer 2 Wingate Ida. Här kommer också 4 Speedy Fox UVK. 4 Speedy Fox UVK är på väg till ledningen. Före 2 Wingate Ida och 3 Annabelle Dimanche. Så har vi 1 DRK Hokoboko och 6 Star och Iron May. Det blir galopp för nummer 5 Steady Brodda. I den första kurvan har vi 4 Speedy Fox UVK. Närmast följer av 2 Wingate Ida och 1 DRK Hokoboko. 3 Annabelle Dimanche och 6 Star och Iron May. Första 500 meter efter 1:10. Det är lucka sedan då till nummer 5 Steady Brodda. 1500 meter återstår. Ledare gör nummer 4 Speedy Fox UVK. Plus i rygg och 2 Wingate Ida. Tredje häst är 1 DRK Hokoboko. Där bakom finns 3 Annabelle Dimanche och så avslutar nummer 6 Star och Iron May och lucka sedan då till 5 Steady Brodda. Nummer 4, Speedy Fox UVK leder, har i rygg nummer 2 Wingate Ida. Sedan 1, det är KHK Boko. Kilometern öppnas efter 1:12,9. Sista varvet börjar med 4, Speedy Fox UVK i ledning. Närmast följer av 2 Wingate Ida. 1, det är KHK Boko. 3, Annabelle Dimanche. 6, Star och Iron Maid. Och så ansluter också nummer 5, Steady Brodda. 850 meter kvar, hästarna ska strax ut på den sista bortre långsidan. 4 Speedy Fox UVK, 2 Wingate Ida, tredje häst nummer 1 är KHK Boko och utvändigt är nu då 6 Star och Iron Maid. På sista bortre långsidan nummer 4 Speedy Fox UVK leder, 2 Wingate Ida i rygg. Fram utvändigt där kommer 6 Star och Iron Maid. Sedan 1 det är KHK Boko och 3 Annabelle Dimanche. Och slutar ju 5 Steady Brodda. Hästarna in i slutsvängen, det är 4 Speedy Fox UVK, längden före 2 Wingate Ida och nummer 6 Star och Iron Maid. I rygg där nummer 3 Annabelle Dimanche. På väg in på upploppet leder nummer 4 Speedy Fox UVK med 2 Wingate Ida i rygg, utvändigt där nummer 6 Star och Iron Maid. Allt jämt nummer 4 Speedy Fox UVK, före 2 Wingate Ida och 6 Star och Iron Maid. Nummer 4, Speedy Foxy VK före nummer 2 Wingate Ida. Segen till 4, Speedy Foxy VK. Ett försök i diamantstoet, det vinner Speedy Foxy VK. David Källgren tränar, segerkusken Stefan Söderqvist. Grattis Stefan. Tack så mycket. Säger de Speedy Fox UVK ikväll? Hon var jättefin. Hon har väl visat att hon har kommit lite undan för undan här och sen har det varit lite stolpe ut i några lopp också. Men i grund och botten så är det en bra häst. Hon har varit skadad men nu verkar det som hon är med på väg tillbaka. Mm. Ser ut som hon låg på lite under loppet. Var det bara en synvilla? Nej, men hon varit lite väl pigg där första 500-700 metrarna så att det gjorde hon. Men det gick bra ändå. Ja, du hade ju koll på vad värsta hotet fanns. Ja, det hade jag. Sen hade hon lite krafter kvar i mål också, så det kändes bra. Förstår det. Grattis. Tack så mycket. Och grattis till David. Ja, tack så mycket. Det här var skönt va? Ja, det var kul. Hon fick lite utdelning och det var ju här förra tisdagen och då kändes det som att nu var vi på rätt väg. Och ja, det är jättekul. Startade inte alls i fjol och så inga direkta då, någon utdelning på loppen i år så att... Det här var såklart extra skönt. Och vad var det som har hållit henne så borta från banan? Hon har haft en gaffelbandsskada i ett bakben där. Och ja, sen har vi blivit lagom klar och då har vi liksom varit vinter och sådär. Så att då har man inte velat tävla med henne heller. Och, ja, det har tagit sin tid, men en tålmodig och bra ägare som vet vad det handlar om och har äga häst. Men du siktar lite högre, för nu kommer ju finalen så småningom också. Ja, det gör det ju. Men jag är himla glad att få se henne idag på det här viset. Så att det är skönt. Förstår det. Stort grattis. Tack snälla. David Källgren, Stefan Söderqvist, Speedy Fox UVK vinner det här försöket i diamantstoet.